Hallå! Nu vill jag bara säga tack för 311 visningar. Det är på Liseberg 2013. Då har jag fått 311. Vänta! 311 visningar. Det är grymt med tanke på att min kanal är så här liten. Och det är nog inte bara mina kompisar som tittar, utan det är nog folk ute i Sverige, antar jag. Hej. Eller i Norge. Nej, men vi ska inte säga hej då. För allt. Jag ska säga en grej. Eftersom det här blir nu, då ska jag säga att det blir mer fail-humor. Kanske mer fail-humor beror på om Andreas och Edvin har tid. Hejdå.